Det är landets absolut skickligaste konsthantverkare som är samlade i ett kooperativ sedan mer än 60 år tillbaka. Och det är en stor ära och glädje för oss här på Sofiero att kunna presentera så mycket fint konsthantverk. Kan du berätta lite om din kreation här? Ja, det här är Daisy May och musminglet. Mössen har inte vaknat till än, de ligger här i lådan. Men det här är Daisy May och hon är ett projekt som jag har gjort tillsammans med Mia Ögren som är kostymör. Och det är en regnkappa med släp. Det är så tråkigt med regnkappa, kan vara lite släp och det blir lite mer glam liksom, lite mer glamoröst sådär. Och den har vi sytt av bara material som är kasserat, skräp. Ingenting är köpt utan allting är fått eller upphittat. Över 1000 föremål ställs ut och eftersom det finns möjlighet att köpa konstverken så kommer utställningen att förändras över tid och förnyas. Det som är speciellt är att nästan alla i konsthantverkarna visar upp sina hantverk. Vi representerar alla material, vi tar med oss alla våra medlemmar. 86 stycken tror jag vi har blivit här. Så att det blir en väldigt stor och maffig och väldigt intressant utställning. Och det är inte bara att konstutställningen är stor med så många konstnärer, utan att få ha den i ett så fint hus på Sofiero som gör den extra speciell. Ja, men det är helt underbart. Det är ett fantastiskt vackert rum, för det är det ju till att börja med. Det är stort och det är ljust och det är en fin atmosfär och nästan allting lyfter av att komma in i den här miljön.